Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gone Camping. I det här programmet så ska vi testa två aktiviteter som kanske har mer att göra med camping än någonting annat. Och då menar jag inte glassätning och bad. Nej, vi ska paddla kanot och så ska vi fiska. Välkomna till Värmland. Värmland är ett perfekt resmål för dig som gillar att ha vacker natur och spännande aktiviteter helt in på knuten. Och här finns ett 20-tal campingplatser att välja mellan. Vi checkar in på Sommarvik Camping, en femstjärnig anläggning som ligger på solsluttningen ner mot sjön Västra Silen. Bara några kilometer därifrån så ligger Nordmarkens kanotcentrum där jag har bestämt träff med Preben. Välkommen till Nordmarken. Tack så roligt. Gick resan bra? Mycket bra. Vi bor borta på Sommarvik här. Jajamän, och nu ska vi göra en dagstur i kanot. Jag tänkte det. Och det vågar du. Ja då. Då tar vi ut lite utrustning. Följ okay. Med mig då. Nu kom det alltså här ifrån campingen över Sommarvik så åkte det vägen ner och nu är det här nere i Risviken. Och jag hade tänkt att vi skulle paddla söderut ner till ett väldigt vackert ställe och en fin sandstrand. Där passerar vi några höga klippor och det är faktiskt rätt kul att se. Och jag brukar säga till folk att paddla nära stränderna för då ser ni betydligt mer. Många de paddlar långt, långt ut i sjön och då kommer de hem och klagar att de har inte sett någonting. Så nära stränderna, dels för att se och dels av säkerhetsskäl. Lite framtung ska det ha varit. I den här delen av Värmland så finns ett imponerande nätverk av långsmala sjöar och vindlande vattendrag. Vare sig du vill paddla en halvdag eller vara ute en hel vecka så står orörd och omväxlande natur på menyn. Förutsättningarna för minnesvärda naturupplevelser är mycket goda. I området finns inte mindre än 120 lägerplatser och vattnet är så rent att det bara är att stoppa ner muggen och dricka. Och kanske har Preben svaret på frågan varför maten alltid smakar godare i skogen. Vi har ju i vår förtid har vi alltid lagat mat över öppen eld. Och det är väl det som ligger bak i oss att när vi lagar mat över öppen eld så blir det på något sätt annan smak. Jag vet när jag steker älgfilé ute, det smakar betydligt bättre när jag steker älgfilé in i köket eller på en restaurang eller något. Ute i skogen, det blir något speciellt. Hur ska ett bra kanotvatten vara? Ja, det ska väldigt gärna vara lite smalt, lite exotiskt. Det ska vara lite öar, lite vikar och när du kommer runt en pynt så kommer du liksom till ett nytt land. Och är det då så du kommer fram till en fin sandstrand och lite skog och sen lastar du kanoten och sen bär du över en ås. Ja, då upptäcker du en ny sjö, ett nytt land och du kan stanna och vila när du vill gå i land och bada, laga mat eller... Om du skulle beskriva kanotpaddling för någon som aldrig har upplevt det. Vad säger man då? Frihet. Det är du som bestämmer, va? Men du måste anpassa dig till vinden, till väderleken, till temperaturen, till din egen förmåga. Här i naturen måste du ta ett eget ansvar. Vi har ju naturen till låns från våra barn. Det är ju inte någonting som vi äger, det är någonting vi ska lämna efter oss och våra barn kan och barnbarn kan ta hand om det.
Den färska laxen och de egenodlade grönsakerna som vi steker över öppen eld, det blir en måltid att minnas. Allt kryddat med spännande historier från Prebens mer än 50 år i kanotvärlden. Idag så tänkte jag faktiskt att jag skulle göra en lyxfrukost. För mig, om jag är ledig, så är det lyxigaste jag kan göra, det är en omelett eller en pannkaka. För det har jag aldrig tid med annars. Men nu har jag det. Och det är precis som vanligt en pannkaksmed som ni säkert har gjort själva hundratals gånger. Med smör och mjöl och ägg och mjölk och så vidare. Men med en liten twist jag ska nämna ha i färska jordgubbar och färska bananer. Och så lite banan. Och så får du steka kanske en minut. Gör man sig omaket att steka dem först så blir det lite mjukare och lite godare också. Så blandar vi dem i smeten. Och så vispar vi runt ordentligt här. Så hoppas vi att det klarnar upp också efter detta. Men det känns ju lite extra mysigt får jag ändå säga när man sitter här inne. Det smattrar på taket och så har man en jättegod pannkaka att se fram emot. Så, svårare än så här är det faktiskt inte att göra någonting lyxigt utav en så basic sak som en pannkaka. Det har faktiskt slutat regna så jag ska checka upp den här och så ska vi ut och kika på Sommarviks camping. Klart. Ja, man behöver inte gå länge här på Sommarvik camping för att förstå att det här är ett väldigt populärt ställe bland norska campare. Så jag tänkte att jag skulle prata med några av dem för att se vad de tycker. Att det är fint och rent, det syns jag är viktigt. Att det där alltså sån sanitäranläggen är grejer och att det är badplats. Ja. Det likar man. Hur väl uppfyller Solviken dessa önskemål? Jo, jag syns alltså badplatsen är jättefina och god lekeplats för ungarna. Vi har ju små ungar, så det är sånt är jättefint. Vad är det bästa med campinglivet? Lata dagar. Ta dagen så det kommer, ingen planer. Kan resa vidare om vi vill, kan stoppa längre än vi vill. Ja, friheten. Vi lämnar campingen och istället ska ni få följa med på mässa i Tyskland. Hej och mycket välkomna ska ni vara till Caravan Saloon i Düsseldorf. Under 10 reportage framöver så kommer vi ta er med till det största, det minsta, det billigaste, det dyraste, det nyaste och det äldsta. Men i det här första reportaget så ska ni få ett smakprov på hur det ser ut på världens största husbils- och husvagnsmässa. Mycket välkomna! Ingen annanstans finner man en så imponerande samling av husvagnar och husbilar på ett och samma ställe. Här finns nyheterna och världspremiärerna. Produkter för både stora och små plånböcker. De flesta fordon är tänkta att gå på land, men här finns också båtar för dig som vill ta med dig husvagnen ut på sjön. Under 10 dagar har du chansen att få ditt lystmäte när det gäller att klämma, känna, lyfta och inspektera. Men mässan kikar inte bara framåt utan här har man också byggt upp vackra miljöer som ger en inblick i hur campinglivet såg ut för 40-50 år sedan. Allt detta gör Caravan Saloon till en perfekt samlingsplats för den som inte kan få nog av husbilar och husvagnar. Det har blivit dags att dra vidare så jag kopplar på vagnen och beger mig en timme norrut i riktning mot Arvika.
Nu tänkte jag att vi skulle ägna oss åt CPR. Och alla som har sett amerikanska poliserier, ni vet att det betyder ungefär hjärt- och lungräddning. Men i fiskevärlden så finns det en annan betydelse. Häng med! Det betyder catch, foot and release, och det är det vi ägnar oss åt i sportfiskesammanhang. För oss som håller på med sportfiske så sätter vi upp lite olika mål och försöker också dokumentera när vi når våra mål. Och det handlar om vikt och det handlar om längd, och idag handlar det om gädda. Ja, det finns ju väldigt många bra gäddsjöar i västra Värmland, så är det. Nu är vi ju i en sjö som heter Backsjön, och här är det mycket vass. Bra förutsättningar för gädda, det finns mycket mat, lämpliga djup att fiske på. Så att det här är en väldigt trevlig sjö att fiska i. Du behöver inte vara någon storfiskare för att hänga med på de här turerna. Om du som jag är helt novis så bjuder Lennart gärna på tips om hur du hanterar utrustningen. Och sedan är du snart igång. Miljön är bedövande vacker och den medhavda matsäcken smakar självklart därefter. Och eftersom man huvudsakligen använder elmotor kan vi glida fram helt ljudlöst. Men snart händer det grejer. Jag har fått ett rejält hugg och det känns med en gång att det är något stort i andra änden. Ja. När jag så småningom har tröttat ut gäddan och fått in den till båten så visar vågen 4,5 kilo. Och eftersom det är min första gädda så blir det också personligt rekord. Det är inte konstigt att fiske är en så populär campingaktivitet, för här kan alla vara med, stora som små, alla med våra egna drömmar. Vad har du för mål då? Har du någon drömfångst du vill ha? Ja. Hur stor ska den bli? 12 kilo. 12 kilo? Varför just 12? För jag ska slå pappas kilo. Pappas rekord. Så, några fler gäddor ska vi allt ha. Men gångcamping är slut för den här gången. Vi ses snart igen, antingen i det här programmet eller någonstans ute på vägarna. Hej så länge. Vi paddlade tillsammans med Nordkanot. Gäddfisket genomfördes med Experience the Nature. Och så bodde vi på Sommarvik Camping.